Men nu! Vad är det med den skiten? Vad ska jag göra där? En... I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude. The real game starts now. Good luck. Vad i helvete, Lukas? Det här är ju också någon... Alltså, det här ska man ju egentligen tajma. Nu kör vi bara så här, gör man. Kom igen nu. Nej, okej, vi tajmar. Där. Men Sims! Hur kan den vara svår? Hur fan? Det har aldrig hänt innan, för helvete. Nej, man behöver inte stanna här. Man behöver inte stanna. Det är bara... Det är lätt att komma över här. Hur kan jag träffa den så många gånger? Alltså, vad i hela helvete? Jag kan inte begripa det, alltså. Vad hände? Helvete. Ja. Men... Ja. Men vad fan, det här blir ju inte alls kul. Alltså, jag är så... Men... Alltså, jag orkar inte. Det är för fan inte ens svårt. Det är ju inte ens svårt. Lukas, vad håller du på med då? Vet inte. Är du redo? Ja, jag ska öppna nu. Så jag klättrar på... På den här stängslet nu. Mm. Nice. Men vänta, Lukas, du var ju nyss där, alltså. Jag kommer här nu, vet du. Så, jag tänker börja nu. Så, nu så. Nej, men vad fan, Lukas, ramlar du ner? Vart är du? Jag är vid mikrofonerna nu. Mikrofonerna? Men de där som du alltid dör på, de vita. Så nu kommer jag vara lite tyst, okej? Okay? Det är så jävla lätt. Gött med lite sällskap. Så ja. Jag är... Ja, men... Okej. Okay. Jag ska inte säga någonting. Jo, gör det. Alltså, jag bara... men för helvete, Simon, vad är det som händer? Vad fan är det som händer? Jag begriper inte vad jag gör just nu. Nej, men jag tror att du är en svacka nu bara. Men Lukas, vad håller du på med? Jag vet inte vad jag ska! Du kommer dö, alltså. Du kommer dö. Nej! Oh, det är lugnt. Oh, jävlar när det var. Vänta lite här. Bort på mig. Jag väntar. Där. Lavan är precis i dig nu, alltså. Nej, Lukas. Lukas. Nej, Lukas, du dör nu. Lukas, du dör nu. Titta inte ut. Nej, det där är RIP. Du skämtar med mig, Lukas. Det där tycker jag på riktigt synd om dig, alltså. Vad är det?
Lika bra som fan. Men menar du att när du har startat om att du får göra om alla såna här grejer, knappar och skit eller? Nej, jag behövde faktiskt inte det. Nej. Jag börjar bli lite stressad, men jag måste ta det lugnt alltså. Så du är tillbaka till rutet då? Ja. Okej. Okay. Röv. Nej, det där, nu blir jag fan lack alltså. Nej. Dog du också nu? Ja, det är GG Lukas. Okej, det är sista nu. Det är sista. Alltså, det här är mitt mål i år att klara det här. Vi måste gå. Men, Elias, vad fan? Hur fan? Alltså, nej! Alltså, hur fan är det ens möjligt att jag misslyckas med? Jag har ju dratt vänster varje gång. Men, si... Nej, Lukas. Säg inte att du... Vad gör du? Vad fan händer? Står du det? Du kom upp på berget, fan. Vad fan gör... På riktigt, Lukas, vad gör du? Nej, jag vet inte. Och så nu då? Det är lite delay på stream. Det bara följer vägen. Och så förbi den där propellen. Det löser du. Bra talvet allihop. Nej men Luka! Jag vet! Din bus, jag unge! Så, okej. Det är som det. Det blir 600 meter. Så, nu skiter vi där. Tack för att ni kollade. Ha det gött, Lukas. Tjena! Vi ska ju snart spela Among Us. Jag kunde fan inte låta bli. Jag kommer göra en tradition. Göra ett nytt försök inför varje stream. Det kommer gå bättre den här gången. Det är väldigt, väldigt roligt att spela tycker jag. Okej, här hade vi problem sist. Det har vi inte nu. Igen. Så. Varför är den här svår? Det satte sig över liksom. Fy fan. Gillar inte den. Den här gillar jag. Oj. Va? Det ska inte vara... Så ska det inte vara! Fan! Okej, det var dagens försök. Blev inga 600. Vi kan dra åt helvete det här spelet tror jag. För er som undrar, jag ger mig fan inte på det här alltså. Jag mår lika dåligt varje gång. Jag är lite osäker på vägen. Jag ska inte stressa. Alltså det är jävla... Hur? Det är inte ens svårt, Lukas! Gud! Nej, jag vet! Vet! Så ja! Fan vad gött! Okej! Okay. Nu så! Nu händer det grejer! Skönt att ha klarat första världen, så att säga. Nu är vi på 1000 meter. Nästa. Vad gör du? Inte så jävla långt kvar allvarligt. Nej! Oh my god! Någon klipper det där så går. Nej! Du ska... Sug mig då. Nej, jag får alltså. Arr jävlar. Så, vi är på väg upp. Kom igen nu. Vart kan det gå åt helvete? Okej, det är fjärde. Där.
Nej men vänta, du vet, den måste matcha så här mönstren till vägen. Måste skapa sin egen väg. Tänk, den lavan kommer, måste ta snabbt dig. Jag måste springa igenom alla nu. Jag hade flippat över att få börja om. Ja. Du kommer flippa sen när jag dör också, tror jag. För det gör man varje gång. Kollar jag på chatten samtidigt som jag... Flyttar jag ner där? Jag kan fan inte läsa chatten när jag gör det här. Det går inte. Alltså. Vad ska inte jag falla? Jag bara, jag orkar inte. Jag kan fan inte hålla på att läsa samtidigt. Det går fan inte. Sista försöket. Significant progress. Make sure not a single subway is operational. We must not hand them freedom on a silver platter. At your command, chief. I'll make sure all the subways... Ja, vet du vad? Jag dubbelklickar. Sorry. Det här spelet kan dra åt helvete. Jag kommer tillbaka på nytt glatt humör nästa gång. Fan, vad... Det var så dåligt. Det var så dåligt. Vi är tillbaka till spelet Skjut mig i huvudet. Försök 800. Eller 7800 eller vad det nu är. Vi kör. Det med rekordet är 1400 någonting. Och vi dog vid de här kulorna. Alltså Newtons vagga om man så vill. Förutom att den här gången så gör jag också bort mig. Men kanske inte på exakt samma sätt. Simonsson. Ja, bra. Välkommen till streamen. Ja. Yes, so far so good. Okej. Ja, kul. Kul. Kul! Det är så tråkigt. Det är så jävla tråkigt! Ändå lite imponerande. Oof. Skulle jag säga att det där var? Det var inte mycket betänket i om man säger så. Okej, nu känner jag att det börjar brännas där Elias var sist. Tack för ikväll. Orkar inte. Alltså, jag vet inte. Okej, tack för en bra stream. Hallå, hallå. Vi har ett nytt försök idag. Vi får se hur det går. Det känns omöjligt att inte göra ett en jävla misstag på 3600 meter. Vi måste spela en timme och fem minuter ungefär utan att göra ett enda misstag. Det är inte lätt. Då, första världen avklarad. En av tre. Och för er som undrar, jag har aldrig kommit längre än 1500 meter. Åh, alltså det är så jävla nära alltså. Okej, nu tänker vi här. Kolla på den här en snabbis. Den går över där så ska jag på över. Det var koll. Där. Exakt. Inga konstigheter alls. Snyggt. Jag måste kolla en snabbast. Hur för fan? Hur? Jag gick ju för fan. Ja, det är så jobbigt. Det är så jävla jobbigt.
Ja, det var dagens försök. Tack för att ni har kollat. Skit det här nu. Martin har ju sagt att han ska klara det här. Han sa att hur svårt kan det vara? Fan! 15 meter! Nej, det går ju jättefort upp nu. 30. Vad är det här då? Ja, och så slutar jag en gång till. Och här får du ju tajma lite då. Ja, så där ja. Det där... Där har jag ramlat ner några gånger. Bra. Det är lite varmt. Det är klart de kan gå en promenad. Vad är poängen här? Och jag skulle dit va? Jag satt dem inte. Ska jag visa en gång då? Du får inte spela så försiktigt då. Försiktigt? Ja. Vad fan snackar de? Hela det som är hela... Kan du flytta lite till höger? Jag ska bara kolla. Ja, det är lugnt. Ja, ja, ja. Du kan sitta och styra med Streamlabs eller? Tryck på kameran en gång. Oj, titta där. Ser du? Vi har missat det för att vi har pillat med våran green screen. Du vet, nu när man spelar så mycket så börjar man övertänka grejer. Nu har jag lärt mig att tajma någorlunda. Bra, ja. Är vi klart eller? Ja. Nej men, oj. Men vad fan? Jag skulle hoppa upp på den. Åh. Ja. Så. Ja, men ändå. Usch. Det var inget svårt parti. Eller? Nej. Nej, nej, nej. Den ska ju klara alla. Det är ju inte där. Där har jag aldrig dött innan. Nej. Det var jätte... För fan. Super. Dumt. Helvete. Jag vet inte om det... Kommer det här funka, Martin? Om det funkar, annars kommer jag dö. Men fan, jag har ingen aning. Ja, vi köper det. Vi köper det. Fy fan. Lavan är ju här. För helvete, Martin. Om inte det här funkar... Men du, kan du vända tillbaks? Nej, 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 nej. Jag orkar inte! Varför strattar jag det här? Vad var det? Det var ju fan 70 meter kvar! Men du... Men den är inte svår! Men såg du när lavan var, eller? Ja, ja, ja. Ja, nytt rekord 15.33, så vi kom liksom 40 meter över där vi var senast. Fan vad tråkigt. Du har avancerat 40 meter. Ja. Efter det så är det ju förmodligen jättelätt. Men den där är ju lite lurig. Jag kör den nu. Ja. 15.33. Idag ska vi gå hela vägen. Tänkte jag. Jag har kollat en tutorial. De sista 1500 metrarna är ganska lätta förutom två partier. Och det är själva kastavagnen och det med dörrarna. Men den är typ inte heller så jävla svår. Det är bara liksom att komma ihåg vad som... Den här är ju lite rolig. Va? Kunde jag inte klättra upp på den? Kunde jag inte klättra upp på den? Kunde jag inte klättra upp på den? Nej, det är de hoppkuddarna! Jag orkar för fan inte. Jag orkar för fan inte, Lukas. Ja, det var allt för idag. Jag orkar inte. Jag orkar inte med det här. Ha det gött allihopa. Tack för att ni kollade. Tack för att ni tror på mig. Ändå. Hallå! Vi körde ett nytt försök idag. Idag har jag ett hål i huvudet. Om ni kollar här. Och det är det som gör det. Det är det som gör att jag tar det idag. Ett alla försök. Det har vi känt innan. Men det är det som gör det. Ett hål i huvudet. Det är det man behöver. Idag är det hela vägen hem. För fan! Hur? Åh, förlåt. Förlåt, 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 förlåt. Åh!
Ja. Oh. Vill du ha lite underhållning? Jag vill neråt, det gillar jag inte. Hur fan kan jag dö på den? Ja, men jag blir för nervös. Jag blir för nervös. Det där är inget svårt hinder. Hur fan kunde jag inte tajma det där? På riktigt. Nytt rekord 2144. Det här är sista försöket. Oh, poor lost soul. Efter det så kommer jag avinstallera. Do you want to escape the flames of hell? Klarar inte nu, då får det vara. Bored. I've concocted a... Hur? Hur stressar du? Nej, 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 nej! Simon, vad gör du? Oj, helvete. Ja, det var bara slarvigt den sista omgången. Men vad fan är det med mig? Vad gör jag? Vad fan gör jag? Fy fan. Ja, vi är rekordgänget. Jag får panik. Det var ettan. Jag skulle inte stressat. Jag vet. Jag skulle inte stressat. Åh, tack för att ni har kollat. Nu går jag. Är du med? Ja. 1, 2, 3. Okej. 1, 2, 3. Okej. Jävla spyrar nu. Hoppa upp stegen sen. Ja, men det går bra nu. Ja, nu går det faktiskt bra. Peppar. Det är här jag missuppfattar. Det är ju som gjort för dig. De där som snurrar där. Kan man ju... Ja. Slutsa på eller vad? Ja, exakt. Ja, nu skriver Norrlands Lusse. Skriver Lavan stiger successivt. Sorry. Nej, men sorry. Nej. Jag vet. Nej, det är gegen då. Fan vad onödigt det där var. Bra spelat. Bra spelat, Lucke. Har du så bra allihopa. Ha det bra. Tänker jag hoppa in en snabbis för att se om det går bättre idag. Men vi ska vara positiva. Måste man vara. Då är jag. Bra, då syns vi nästa gång. Sorry. Vad fan var det där? Tack för idag. Nu kör vi. Vad händer helt ärligt? Nej, jag vet inte. Jag glömde sätta på facecamen. Så det var det. Fan gänget, jag vet inte om vi hinner nu med lavan alltså. Det är 1000 meter. Jag har aldrig varit här innan. Kom igen. Det är sista. Nu ser vi målet. Nej, inte en till sån här. Åh, inte nu när jag är så skakis. Vi gör inte lavan längre. Det är lugnt. Det är lugnt, gänget. Kom igen nu, gänget. Det är inte långt kvar. Vi är 3100. Kan det gå? Jag kan inte ta någon jävla vinge. Det skiter vi i. Vad ska vi? Elias, jag ska hoppa dit, va? Ja. Vad gör du? Jag tänkte att det skulle vara klart där. Går det inte köra så man slipper att köra om? Jo.
om man kör ett andra mode, men det är ju lite hela skärmen med detta. Att man inte ska kunna börja om liksom. Eller starta om på en checkpoint liksom. Hur som helst, skitsamma. Det ska inte vara lätt. Det är det som är skärmen. Tack för att ni har kollat idag. Nästa gång. Då tar vi det. Vi gör ett försök. Eller tre. Det beror på hur det går. Men först ska vi klara det här inrätt. Och det är en riktig... Det här har jag sämre statistik på, men jag tror kanske jag vet hur jag ska göra. Det är alltid nära att man dör här faktiskt. Det är riktigt läskigt, om man ska vara helt ärlig. Man får räkna här också. Igen. Åh fan, nu blir jag snurrig. Åh! Hatar det jävla inrätt! Så, där tog vi rekord. Det kan vi fira. Okej, mitt hjärta bultar nu. Jag måste chilla. Okej. Vi tar första. Nej, vi tar inte den. Låt mig tänka lite. Låt mig få tänka. Oj, det kommer många sådana på raken. Det är ju ganska trevligt. Eller? Det är för fan bara sådana. Vi tar nästa. Ta nu. Ledsen, glad, glad. Ledsen, glad. Glad. Ledsen, mitten, glad. Mitten. Jag kan inte foka. Jag är för nervös. Jag är ledsen. Nu hoppar vi bara in i skiten. Kom igen. Glad, ledsen. Men! Lukas, vad är det med dig? Vad är det med dig nu? Så jävla händer! Hur kan du vara så dålig? Under press! Jag hinner inte kolla. Jag hinner fan inte kolla. Hur fan kan den vara svår på riktigt alltså? Hur fan kan den vara svår? Jag hann fan inte. Alltså, det var som... Det är svårt. Den där ska vi ju lösa för fan. Den är ju... Det var jag som blev för nervös. Jag får inte vara det. Går åt helvete. Ja, vi får ett nytt försök nästa gång. Tack för alla som har kollat och följt och sabbat. Ha det så bra nu. Om jag klarar det här idag, alltså den här streamen, då kommer jag bjuda på finaste restaurangen i stan idag. Så jävla glad kommer jag bli om jag kommer över det här jävla skitspelet alltså. På riktigt. Oj. Det var ju dumt. Han har vi nog aldrig misslyckats med. Det kommer något nytt varje gång. Vi gör ett till försök. Så ser vi. Oj då. Det där bådar fan. Jag hade inte gjort något om jag ramlade ner där än. I alla fall. Vi kör. Kom igen nu.
Ledsen, glad, glad. Ledsen. Glad. Glad. Åh! Att se vad ni kommenterar. Finns ingen anledning att tycka synd om mig. Det här kommer bli min död. Det är. Ah, nice. Ja, det var Lukas här nu. Det var nog lika bra, tror jag. Gurra snurra, tack så mycket. Men, även Elias, stick härifrån. Kan någon av modsen bara banna Elias? Vet du vad, Elias? Du får tänka så här. Jag är en man. En medelålders man som inte har rört ett tangentbord eller mus på sen jag var 16. Ni är ju för fan uppväxta med det. Här krigar jag. För att se om det här är möjligt. För mig. Dina förutsättningar. Du föddes med ett tangentbord i handen. Vi hade Game Boy Color. Fanns knappt tv-apparat. Alltså, du, så här tjockt platt-tv. Nej, nej, det var inget tal om det alltså. Min första tv var en 28-tums tjock-tv. Med 30 hertz. Jag minns att jag betalade typ 4000 för den. Så hade jag störst tv av mina kompisar. Så köpte jag ett PlayStation 1 begagnat. Oj, det är inte rätt dag idag. Vad gör jag? Det här är nog min sämsta gång jag kör hittills. Alltså, vad i hela... Ja, det är sista försöket nu. Det är fel dag idag. Varför blir jag sämre på det här spelet? Vad i hela helvete? Jag väntar det någon gång. Jag känner att jag vill börja springa när de här snurrar. Så jag börjar springa nu. Okej, önska mig lycka till. Glad, ledsen. Glad, ledsen, mitt. Eller hur? Glad, ledsen. Så, jag orkar. Lukas, hur fan kan du inte ta det? Jag får panik när de kommer, de där jävlarna. Jag fixar det inte. Hur fan kan jag inte klara det? Det är så jävla dåligt. Tjena, ska jag in och jobba, så jag tänkte, eller jag ska in efter lunch, så jag tänkte att jag ska bara klara av det här jävla skitspelet lite snabbt först. Jag satt inne igår och kollade på massa trailers för GTA 6, och så tänkte jag, fy fan vad roligt det ska bli att streama det när det kommer. Har ni sett att det ska kosta, det kostar 2000 kronor det spelet, det är ju liksom en tredjedel av vad... Faktiskt själva konsolen kostar om man nu har PS5. Och det roliga är att alla kommer köpa det ändå. Kommer vi till den här igen, den ska inte vara svår. Vi har klarat den sen vi föll första gången. Lite närmare. Okej.
Finns det en väg tillbaka? Okej. Men! Men hur fan kan jag inte klara den? Jag hoppar ju för fan precis. Är det att jag hoppar för långsamt? Rövhål. Shift och sen hoppa. Det roliga var att jag gjorde det, men jag skulle ta lite sats då. Fan, den har ju klarat alla gånger. Okej. Okay. Ja, det så bra nu då. Bra. Ja, nytt försök. 3600 meter, inga checkpoints. Skjut mig över. Nice. Okej. Okay. Då har vi värmt upp i alla fall. Så. Alltså, jag fattar inte varför jag sitter här. Vad gör du? Åh, gud. Man blir på bra humör i alla fall. Alltså, släng en like. Kan vi slå 120 meter? Här. Lite sats måste jag ta. Typ där skulle jag säga. Där hoppar jag. Kom igen. Ah! Varför är det nära? Herregud! Jag håller på att skita ner mig på riktigt alltså. Ah. Var det dags för helvetet igen nu då? Vad säger vi om det? Jag har klarat det här en gång. Och sen... jag har en success rate på... Ja, ah, jag vet inte vad det är här. Om jag ska vara helt ärlig. Vi väntar ett varv. Vi kör den som kommer här nu. Kom igen då, gänget. Då kör vi. Glad less mitt. Ring för helvete. Mitt less. Jag tänkte att jag skulle springa över. Nej, jag skulle bara tappa den sista less. Nej, jag hade fått tassa hästen för första gången. Men det där vet vad till nästa gång så har koll i alla fall. Ja, men åh, så ovärdigt. Det är så jävla dumt. Det är jättedumt. Jag hade det. Det där hade jag ju. Det var bara att okej, jag är framme. Jag hoppar innan den kom. Det var så fruktansvärt dumt. Jag skulle bara ge fan i det. Okej. Ha det bra allihopa. Vi hörs. Hallå. Rimligtvis försök 20 kanske. Som vi har streamat. Kan det vara 20:e gången gilt? Kanske. Som vanligt. Ja, det var Lukas här nu. Ja, det var Lukas här död. Orange kiwi, tack så mycket. Det namnet känner jag igen.
Ja. Trevligt. Det är helt sjukt att varje gång vi kör så... Det är ett eller två försök som går åt helvete och sen klättrar vi hela vägen upp. Det är det näst sista hindret. Jag tror jag behöver kalibrera mina fingrar. Det är det. Det är värre att man dör i mitten. Men det har fan inte hänt ofta, peppar och peppar. Man behöver en runda för att komma in i skiten. Nu kanske vi dör på 70 meter, vet man aldrig. Men sen kommer du flytta på. Såg precis din svensexa, Viron var grym. Ja, tack så jättemycket. Den spårade ur lite. Men det var skitkul. Men det ska det väl göra på en svensexa, tänker jag. Är det någon här inne som tror att jag kommer klara det då? Du dör på smile-grejen, ja. Som alla andra gånger. Det tror jag med faktiskt. Kanske att jag klarar den idag, men sen är det ju hästen. Men det blir ju... Skulle det bli hästen idag så är det ju premiär. Så långt har vi aldrig kommit. Vi har ju klarat smile-grejen en gång. Så blev jag så nervös. Så jag kunde inte göra ett simpelt hopp efter det. Så jag bara... Dubbelhoppa eller någonting. Så dumt. Och sen dess har vi säkert försökt 4 gånger på den här smile-grejen. Och det har gått åt helvete. Sist så det var ju bara dumt. Det var ju bara dumt. Så dumt det här spelet, för det är verkligen 1 timme och 1/4 resa dit. Sen avgörs det på bara några minuter och sen får man börja om igen. Jag fattar inte, jag börjar inse hur dumhuvudet jag är. Alltså att man orkar det här. Gång efter gång efter gång. Det kan man undra. Var du nöjd med svensexan? Jag var jättenöjd. Det var skitkul. Vi hade väldigt, väldigt roligt. Vi sände ju också live lite på Twitch. Om ni såg i klippet. Ni kolla då. Men det var ju sjukt rörigt. Vi kände ju det att... Det var tur att vi åt middag. Därför annars hade vi, det hade aldrig gått annars. Vi blev extremt rusade. Och det är ju
lite erat fel. För att det var så många som kollade så körde vi såna här shots. Mål typ. Det var ju också, jag tror det var rekordet på den, på min stream. Jag tror det var 1200 personer. Det var ju riktigt roligt. Ja, det är galet. Nu får jag foka på den här. Jag orkar inte starta om en gång till. Lyckas! Fokus. Var det? Jag fattar inte varför den här ska vara svår. Den är inte ens svår. Så ja. Nu är vi med. Lyckas. Fan. Nu klättrar vi. Nu är det raka vägen upp. Faktiskt. Vi klarar att dansa det raka vägen. Nu kör vi. Jag vet att du kan. Du kan vara bara lugn, som jag har sagt många gånger. Ja. Jag försöker ju vara det. Jag tror det handlar mer om att jag är för dålig. Men sen den här hastgrejen har jag gjort två försök på. När vi körde med Elias och Staxen. Och då klarade jag ju inte det. Någon av dem. Så när vi väl har liksom tagit oss fram dit så gäller det. Ja, det är så många moment som ska stämma. På vägen dit också. Men vem vet, man kanske klarar det första försöket. Vet man aldrig. Oj, sorry. Still here. You're more resilient than I anticipated. But don't harbor any illusions. That was merely a warm-up. I wanted you to waste some time before realizing your ineptitude. Yeah. The real game starts now. Good luck. You'll need it. Det. Nu är de inte synkade som de brukar vara. Det är något som inte stämmer. Jag tycker jag. Är någon som förstår vad jag menar? De går olika cykler, de här jävlarna. Något känns fel när man går på dem. Ibland.
Flyttar det på. Lite bättre. Lukas, börjar ni med reaktionsvideos på torsdagar igen? Ja, nästa torsdag. Faktiskt. Och jag tror jag har hittat det bästa programmet för det. Det ska bli riktigt roligt. Stop right there. Eller vi har det. You're trying to take the subway to riktigt bra. Really? Någon som vågar gissa? Such naivete. You gave them a car, and you're surprised they've made significant progress. Make sure not a single subway is operational. We must not hand them freedom on a silver platter. At your command, Chief. I'll make sure all the subways remain out of service right away. Räddaren alltså som två. Nej, inte på torsdag. I did like in watching people fall, especially when they're this close to their goal. You're like cockroaches, hard to squash. That was just the appetizer. The main course is coming. Ja, varit... And I feared Black Ops 6. Ja, det var kul. Fast där. Men man har inte haft så mycket dug efter det. Det senaste. Kommer sen i vinter. Vinner. Här kan man ju alltså då klättra rätt upp här och sen upp. Ska vi testa det? Våga. Det är bara dumt. Vi kommer stendö. Och snart har vi 1000 meter. Då är det inte värt att chansa. Thank you.
när var det vi körde senast? Ah, the elevator to success. Kort, so, länge sedan. Do you truly think luck is on your side today? I maj kanske. Don't be delusional. I'm here, ever watchful, waiting for your slightest misstep. Not much. My patience is legendary. Vi hade ju lite turneringar, det var ju faktiskt väldigt roligt. Admiring the ephemeral blue sky. For soon it will vanish from your sight after you fall. Spass vann typ alltid. Och koll på läget där. Ja, det var Lukas här nu. Det var Lukas. Är du död? Regge! Tack så mycket. Sen för er som kollar nu så blir det ingen Among Us imorgon. Tyvärr. Tjena Fragge. Allt bra med dig? Moiken, tack så mycket. Och så nätter vill också att vi inte börjar med Warzone. Ja, men vi får göra det sen. Det är klart vi måste göra det. Låter faktiskt lite kul.
Elias kan inte vara med måndag eller tisdag. Åh, oh, slö jag är. Okej, okay, du kan inte vara. Nej, men vi får se om det blir... det kanske blir en annan dag. Vi ser lite. I don't think you're ready for what's coming next. Oh, I almost forgot. If you fall, try not to scream too loud. I wouldn't want to wake up from my dream. Oh, it's a dream where humans panic in the flames of hell. Oh, I love it. Tänk, när vi körde första gångerna, många hinder som har blivit, som var svåra då, som har blivit jättelätta nu. Man, fan vad vi höll på. Nu är vi framme och ändå går det liksom inte. Man känner ju att man borde lära sig de nya hindren ganska snabbt, men det är pressen som gör det. Kan ju hela jävla banan som utan till i princip. Den som att han, man hade kunnat rita upp hela jävla banan alltså. Hur många meter är rekordet? 3400. Banan är 3640 eller något. Det är, vi har fastnat på samma ställe. Åh! Fånget, bara tänk på det. Fan ska det vara så jäkla svårt. Åh! Jag fick fylla. How did you get this far? I must have dozed off. A rookie mistake. But worry not. The worst is yet to come. Your little adventure is about to turn into a real nightmare. Let's have some fun.
fattar inte varför jag gör så varje gång. Vad gör du? Lugna dig för fan. Jag har sett de som speedrunnar, de hoppar ju direkt över. De sätter ju den som man kan hoppa direkt från den batån där uppe till den översta. Egentligen behöver man inte ens göra så här, men jag slipper det. Jag kan inte chansa. Åh, nej men Lukas, det är så dumt. Det är så dumt. De är långa de här. Jag fan inte chansa.
Han är känsligare när han ser ut. Det var alla gulligt skrivet. Gulligt. Av Frida. Det är sant också. Inte för att jag ser speciellt hård ut, men jag... Det finns mycket känsligare i den här kroppen, det kan jag säga. Missar han varje gång jag får det. Do you think I can't see right through your plan? The car, the subway, and now what? You're contemplating an escape by sea. Make sure to drop the anchor so that no boat can leave this port. Immediately. Åh! Oh. Nu springer vi. Oh. Nu jag kissa. Oj! Det där var... Wow! Det där visste jag inte ens att det kunde hända. Den startade om alltså. Jag tänkte, vad fan händer nu? Jag åker upp igen. Jävlar! Jaha. Då kan det gå. Jaha, den spånar om. Ja, det är klart han gör det ifall man behöver starta om. Och klart. Uff, jag trodde det var kört där.
Ja, 1600 meter kvar. Sink like old ships. I do enjoy a bit of poetry. But you thought you were about to win? How laughable. The real challenges start now. Prepare to suffer and regret ever wanting to leave hell. Just det, Discord, vi är snart 4000 medlemmar. Följ gärna. Jag tror det är typ 3990 typ. Och länken finns. Hur du skickade det precis. Hinder vi inte uppskattar det jävla hoppet, alltså fy fan. Och lite puls varje gång. Kommer där.
1400 kvar. Vad ska jag ha på att hoppa ner i lavan? Jag gjorde ju en sån på dig, Sisklamp. 10 på 1000 meter. Nej, det finns inget pris för dig just nu. De här 47 minuterna är värda mer än alla subs man kan tänka sig. Fan eller? Känns verkligen som att han slutat njuta av spelet för länge sedan. Ja, det är så underbart. Finns ju en sanning i det. Faktiskt. Definitivt. Njuta av spelet. Alltså egentligen, när fan har vi njutit ens av det här spelet? Det är ju bara kaos hela tiden. Det var ju roligt att spela när man var på riktigt chained together, liksom. Att man satt i en kedja. Det var ju kul. Då fanns det checkpoints. Och det hände en massa knasiga grejer. Men... inte nu. Men nu närmar vi oss, nu är det här, så i tekniskt sett så borde vi klara upp till smiley faces nu. Jag kan inte hålla på att jinxa, det kan ju hända vad som helst, men vi har ju ganska bra procent här. Har vi ju. Jag tror det blir smiley faces idag. Där har vi inte lika bra procent. Undrar vad vi har där. En på 10 kanske. 10% chans. Ungefär. Och, alltså tekniskt sett så är ju inte det hindret så jävla svårt. Det är ju bara att det är... med stressen liksom. Det är ju svårt. Risken att falla ner vid smiley faces är typ 89,9. Helt korrekt. Helt ärligt talat. Så ligger den här. Kanske har lite mer success rate nu när jag har... gjort den några gånger. Jag vet inte. Det känns som att man lär sig varje gång.
vad man inte ska göra. Något jag lärde mig förra gången var att jag ska fullfölja hela vägen. Jag ska inte bli för upphetsad av att man är framme. Man låter den gå bara. Man vänder tillbaka och hoppar över istället. Ah! Aj, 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 aj. Aj! Det där gjorde fan ont i själen. Det var nära ögat. Helvete. Slå i den eller vad hände? Och nu ska vi alldeles strax. Ja, precis. Hey, kids! Do you like drawings? Then it's your turn. It's easy. Just trace the image on the screen. I bet they won't make it. The fools. Varför streamar du inte på din YouTube-kanal? Jo, det borde jag kunna göra ibland, men tanken är att vi ska klippa avsnitten och lägga upp där också. Så det blir lite... blir lite kaka på kaka.
Den borde man ju kunna utan till egentligen nu. Undrar hur många material, timmars material Robin har på den här skiten. Det är mycket. Det är jäkligt mycket tror jag. En 20 gånger, 2 timmar, nej en och en halv då. Timmar. Minst. Det måste vara mer än 20 gånger. Jag tänker 30 gånger. Doesn't seem to be working. I must devise another strategy. Han slutar prata så mycket. Finns inte så mycket att prata om. Det här skitspelet. Nej, jag har fokus. Och det är söndag idag, det är Guds dag. Jag måste hålla käften. Jag tror det är mer att jag är så inställd på att det inte kommer gå vägen. Jag tänker typ så varje gång nu att jag ser liksom mig aldrig framför målet eller precis vid målet, om ni fattar. Jag vet att någonting kommer gå åt helvete. Ta dig samman och klara den här jävla skiten nu. Ska jag göra mitt bästa. Öka. Några meter kvar.
Är det? Eller? Hoppas det. Ja då. Jo då. Jag vet ärligt. Det där hindret får mig att skita ner mig lite varje gång. För det är de här smala passagerna, gillar inte jag. Börjar man tveka på dem så här, då går det åt helvete och så dubbelhoppar man och grejer. Lavan är fan alltid nära här alltså. Lite läskigt. Men jag tror att vi... att vi har det. Upp till det här palatset i alla fall. Nu är han riktigt nära. Det är gött.
Det går väldigt långsamt de här sista 600, känns som. Det är mycket hinder och lite uppför. Men nu ska vi åka ballong, vet ni. Så nu kommer vi upp en bit. Jag har alltid undrat vad som händer i den här om man simmar uppåt. Om man står på vattnet då, tror. Det testar vi inte idag. Bästa. Nej. Inte göra något dumt här. Åh, vad skönt. Tyst. Det är jävla gött att det är där också, men fan. Ja, det roliga är att när man tänker det så blir det så. Dumt. Fan, ska vi för fan klara. Nej. Inget sånt här. Glöm det. Aldrig i livet. Glöm det. Du vet, hade jag blivit tillräckligt nervös här så hade jag inte kommit därifrån. Hade lavan kommit ikapp. Du ska
ska vi flyga på de här igen. Där är hindret för övrigt. Så kan man göra. Aldrig tänkt på. Det är fan inte långt kvar. 300 meter. Lukas, nu tar du jävla lugnt på den här springgrejen. Nej, vet du vad? Jag ska stressa så in i bänken, faktiskt. Börja redan nu. Åh! Fy fan. Nej, vet du vad? Jag ska försöka ta det lugnt. Men det är inte så jävla lätt. Det är inte ens säkert vi kommer till springgrejen. Varför tror ni det? Jag ramlar ner här någonstans. Nice. Ja, men vad fan? Blir ni stressade nu när jag håller på det här viset? Så fan, jag köper det liksom. Och då är det sista hållplatsen. Den blir det springa. Ja, då är vi här. Your hope is seriously starting to irritate me. Approaching heaven, are you? I'm not worried. If you fall, I'll be there to savor the moment. Varför får jag puls? Continue. Det är så störigt. Jag kan inte rå för det. Det är det där jävla ljudet. Kom igen nu. Gör sådär. Kom igen nu. Nu springer vi. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Sur, glad, glad. Sur,
Blad. Blad. Håll koll på den här nu då. Mitt läs läs. Mitt läs läs. Vi tar den här med. Åh! Kom igen då! Ingen jävla stress. Inte stressa, Lukas. Kom igen nu. En, två, ett. Okej, jag måste lugna mig, gänget. Jag känner att nu är det puls. Jag måste lugna ner mig. En, två, ett. Jag känner en jävla puls. Ja, just det. Jag har inte varit här innan. Kul med rekord. Tidsbaserat den här, va? Nej. Åh fan. Gick jag inte dit? Jo. Just det. Den lilla detaljen får man ju inte glömma. Uff! Kom igen nu då. Skönt, vi har inte lavan heller. Skönt. Okej, okay, hopp. Det är direkt hopp. De här böckerna känner jag igen. Okej, okay, gänget, vi är framme. Kom igen nu då! För helvete! Nu ska vi rida! Kom igen! Kom igen! Okej. Okay, vi kör. Alltså jag har sån jävla puls, ärligt talat. Jag har sån jävla puls. Kom igen nu för helvete. Kom igen nu då. Orkat det.
Kom igen, är det här gången? Nej. Nej, det är tvärtom. Åh, jag har så jävla puls. Då är jag. Åh, herregud. Vi är framme, gänget. Äntligen! Åh, det är så bra! Ska vi vänta lite eller? Ska vi vänta? Åh! Gud, hur mycket tid som helst. Ska hoppa ner i lavan. Okej, vi hoppar över. Nej, vi ska mysa lite. Kom igen nu! 3653. Jag trodde fan aldrig jag skulle klara den jävla skiten alltså. På riktigt. Satan! Ska hoppa ner. Ett tal. Ja, efter 30 försök så klarar vi ta med fan hästen på första försöket. Vi är uppe i 3653 meter och jag kan avinstallera det här jävla spelet. Det är helt otroligt. Jag känner mig lite ledsen också att det här är det sista som sker nu. Men vet ni vad, gänget? Jag gör mitt sista hopp i det här spelet och så är vi klara. At the gates of heaven. Ja, det var Lukas här nu. Åh, en och tack så jättemycket. Såja! Fan vad roligt! It was all äntligen! Vad jag väntar på det här. You may have survived, but the game never truly. Vilken jävla vecka det har varit. Får avsluta med den här skiten också. Inte för Watson, men vi slår Elias med 10 minuter. Jag vill inte säga så nu, Elias. Om du kollar det, men ja, vi var lite snabbare. Åh! Gud, är den klart? Inte riktigt än. Vi måste hoppa in i solen också. Vi gör det med stil. Eller ska vi hoppa ner? Ska vi hoppa ner? Det roliga är att jag tror inte man kan hoppa ner här. Jag testar ju det när vi... Nej, fan, jag ska inte göra något dumt. Nu kör vi. Vilken jävla resa. Så. Ja! Fan vad gött det kändes. Äntligen. Ja, Elias, du får spela om. Ska du köra nu eller? Så ja! Fan vad det kändes bra. Jag trodde seriöst aldrig jag skulle klara den här skiten alltså. Det kändes så jävla gött. Det är första gången vi klarar på lava mode. Ja, det är det. Ja, Elias ska slå min tid på 1.25 då. 1.25.10 eller vad det var. Så kör du igång så kan jag raida dig om du vill. Fy fan. Pappa Caps, nu får du klippa ihop... alla fails och den här rundan på något vis så att det blir roligt till YouTube. Det här måste vi lägga upp. Som en bonus kanske. Det behöver inte vara söndagsavsnitt. Det kan vara ett bonusavsnitt. Fan, nu kan jag släppa det här. Ja, det var Lukas här nu. Det är så gött. Hagen, Göteborg, tack så jättemycket. Helvete. Vad ska jag nu då? Vad ska man kriga för nu? Fall Guys, ja. Vad är maxhöjden på Fall Guys? Börja dreja, ja, det kan man göra. Nej, men det var snack. Nej, jag menar Fall Guys. Finns ingen maxhöjd på det? Eller vadå? Only up, ja. Aha, Fall Guys. Nej, men Fall Guys, ja, det är ju det, ja. Är du dum? Ja, jävla tomtar. Ja, vill ni kolla på mer av detta så kan ni kolla på Elias nu. Se om han tar tiden 1.25.10.
Då får du också vänta längst upp, Elias. Du vet vid boken där. Jag höll ju tal och grejer. Det måste ingå i liksom speedrunnen. Snyggt. Fan vad kul. Det känns så jävla bra. Det är som att man... Alltså, nu har jag gjort något betydelsefullt med mitt jobb, så känner jag. Liksom... vården, det är ju en grej så, men det här är ju också riktigt avgörande. Det är stort. Frida kommer, du vet, när Frida kommer hem nu, hon kommer köpa mig blommor och bara, åh herregud, min hjälte. Du sprang hela vägen upp, kommer hon säga. Och jag bara, ja men lugna dig nu för fan. Det är liksom, det är så jag jobbar. Det är så jag gör. Men, ja, det är en big deal. Mer kommer det bli. Fast inte av det här skitspelet. Fan vad gött. Okej, ha det bra nu. Tack för att ni kollade.